Vi läste böcker i familjen och så pratade vi om vad vi hade läst. Och så lyssnade vi på radio. Hela familjen Kyle satt samlade runt transistorradion och lyssnade på uppläsningar av Sara Lidman. Och där kommer rikemansfolke. Och dem hade peningarna och så Gud sig förbjude. Det åt då av surlimpan med saltsmöre. Men vi hade året vid mossmarken, det var lillmaten på bordet, snålkosten. Vi drömde om sötgröten med god mjölken. Vi såg ju mjukbröd med färsk sovl i snålvattnet. Godsylten i getöga, smalkorven i kvisthålet. Men vi fick krama barkvatten ur granstruten och såla godgrynen ur gamskaffningen. Och så kom byfjanten och tog restmaten från lillstinta och ofreden kom över bygden.